3421, marginalkostnaden för en viss produkt är så här. K' x är lika med 800, subtraherar med 0,5 x kronor per styck. Vid en tillverkning av x-enheter där x är mellan 0 och 1000. Så har vi x där är större eller lika med 0, men mindre är eller lika med 1000. Så har vi A där, frågan är, beräkna marginalkostnaden vid en produktion av 400 enheter. Så har vi K' 400, alltså x är 400, så har vi 800, så tar jag 0,5, multiplicerar med 400 kronor per styck. Så har vi, den här blir 200, så 800 subtraherar med 200, hälften av 400 är 200, om man säger så, har vi 600 kronor per styck. B. Teckna med hjälp av en integral ett uttryck som beskriver kostnadsökning om produktionen ökas från 400 till 500 enheter. Så har vi från 400 till 500 enheter. Så har vi 800, så drar vi 0,5 x dx. C, tar vi där uppe. Beräkna integralens värde, så har vi 800 x, så drar vi med 0,5 x upphöjt till 2, dividerar med 2. Då har vi 400 till 500. Och den här är samma sak som en fjärdedel, alltså hälften av 0,5 är 0,25. Så har vi 800, det består med 500, subtraherar med 0,25, och det består med 500 i kvadrat. Med det första, subtraherar med, det är lika med här kanske. Den andra är 800, subtraherar med, jag multiplicerar med 400, subtraherar med 0,25. Kanske det är bättre att jag använder den svenska beteckningen här. Ni kommer kanske bli förvirrad. Multiplicerar med 0,25, multiplicerar med 400 i kvadrat där. Okej, då har vi 40 med 4 nollor. Så 400 000. Det består med hälften av 25 000. Okej, 0,25. Det består med 25. Nej, 250 000. Subtraherar med. Där är 32. Subtraherar med 0,25. Multiplicerar med 16. 160 000. Ja. Nej, addera med där. Därför negativ där och negativ där. Okej. Då har vi 400 000 minus 320 000. Det blir 80 000. Den här hälften, en fjärdedel av den, så har vi, kan ta min räkning, 250 dividerat med 4, så har vi 62 dividerat med 4, 62 500. Och därmed, och då blir det 40 000 den där då. Då har vi 120 000, subtraherar med 60 500. Så har vi 57 500.
200 kronor då. Nu ska vi titta på om min räknare, om vi har gjort rätt. Så 800 subtraherar med 0,5x står där. Draw. Så har vi där nu då. Så F5, gissel, F6 igen. Och sen F3 som vi brukar göra. Lower är 400. Och upper är 500. Så står det där 57 500. Så har vi gjort rätt då.